Välkomna till en ny vlogg. Nu var det ett tag sedan. Det är, som jag sagt säkert tidigare, så omotiverande var här nere när det är så kallt. Men nu har jag dratt på mig långkalsonger i alla fall, eller underställ under arbetsbyxorna. Sen har jag ju den här goa jackan också här nere. Nu har jag inte bytt om tränen, men så jag slipper skita ner mina vardagsjackor. Några kanske har sett på Instagram, men inte alla. Nu är den här röda 9-3 igenom besiktning, äntligen. Inte någonting de klagar på. Skulle väl kunna slipa fjäderbenen, typ var väl det, och måla dem för att hålla dem i bättre skick ett tag till i alla fall. Och sen var det väl torkarblad som man anmärkte. Men mer än så var det inte. Så det, nu är det ju liten service jag ska göra på den, oljebyte och filter. Sen lämna in den på tvätt på baksidan här. Då har de en biltvätt, 249 spänn, så tvättar de invändigt, utvändigt och allt sånt där. Så det är skönt att slippa det då. Sen ska jag ju testa på listerna på den här då. Vill jag gärna testa Tearshines Refined, stora är, som är till plastdetaljer och liknande. Och det är väl i princip det jag ska göra med bilen innan jag lägger ut den till försäljning. Och sen en motorfelkod som jag får då. Den kommer då och då. Det är högt tryck i bränsletanken, står det. Sensorn får ett högt värde. Så det kan vara kablage, eller om det är sensorn, eller om det är någonting annat. Det får jag googla lite mer på, om inte ni har ett svar på det kanske. Nu kommer jag inte ihåg felkoden, P0 någonting. Jag ska kolla här. Här får vi den, P0453. Så det där ser felkoden ut. Så det är väl det som jag ska fixa egentligen. Jag trodde att jag hade filter här till 9-3. Jag vet att jag har köpt filter någon gång, dubbla filter, för jag skulle ha till den andra 9-3 och 9-5. Och 9-5 har jag servat, men jag tror inte att jag har servat kupén. Så jag borde ha ett liggande någonstans här i garaget. Och då hoppas jag att det ligger en sån här kopparpackning eller metallpackning för bulten eller skruven i tråget. Men jag ska ta och leta lite och se om jag hittar den. Nu hittade jag det filtret jag tänkte på. Tyvärr var det ingen packning med, men jag har ett filter liggnas från när jag köpte den lila BMWn. Då köpte jag alla slags filter, så de ska ju hamna i den här så småningom när den får en service. Här följer ju med brickor. Då får jag ju såklart köpa ny till denna sen då, men se om de passar i alla fall. Följde med två sorter, men jag får med att det är en liten större till Saaben. Annars får jag ju bara tömma ut oljan idag. Och så kan jag ju köpa en bricka imorgon. Då har de ju inne på Hengst i stan, som är Saab, har mer Saab-service här i stan. Men jag hittade i alla fall. Bra att serva den såklart innan man säljer den. Sen så, när jag köper en bil så vill jag alltid serva den. när jag köpte den, men finns det stämpel och sånt, och det är klart man inte gjort. Men på en sån här gammal bil kanske det är lika bra att göra det. Även om de säger att den är bytt, så får man väl kanske tro på det. Eller så är man nöjd att göra ändå. Men som sagt, jag hittade filtret där. Sen en sak till. Jag har ju kört den här utanför, på raksträckan utanför Mörtebolkärnet som går utanför. Vibrerade ingenting, allting var bra. Men jag ser att det lite läcker lite luft ur vänster bakdäck. Det kan vara det som gör att den börjar vibrera lite grann. Sen var det ju de två fälgarna som jag har bak, hade jag ju fram förut. Och då vibrerade det något så in i bomben. Satte jag dem bak så försvann det. Lite grann är det fortfarande kvar, så det kan ju vara att det bara behövs fylla på luft eller laga däcket i alla fall eftersom det läcker. Och sen balansera dem. Jag skulle tro att det är båda de två i kombination. Men jag tycker att vi höjer upp bilen i alla fall, så får vi tappa oljan. Så där, nu har vi fått upp bilen på lyften. Då kommer jag åt oljepluggen här på tråget. Ska vi se om vi kan återanvända den. Det ser inte ut att vara rätt bricka, eller om jag köper en ny imorgon. Men då får ni se hur man gör i alla fall. Lossa den här pluggen, ha ett slags fat. Jag tänker använda den under och fånga oljan i. Så häller jag över i dunkar sen som jag har stående bakom skåpet där. Loss med den, och sen är mycket av det ut då, så byts ju filtret såklart. Och filtret är ju ganska lätt att komma dit här. Och sen öppna locket uppe i motorutrymmet då. Ni ser den gula saken där. Den är av. Men vi tar och tömmer på olja, så får den, vi hoppas att den
kan stå tills imorgon i alla fall. Så där, då är jag redo med en 13-hylsa för att lossa. Så vi kör på. Jag har på mig handskar också ifall den nu skulle söla. Ja, den ska ju, bilen ska vara varm, lagom varm när man tar ur oljan. Man är inte för kall och inte för varm. Så där, då låter vi all olja rinna ut här då, som ni ser. Det är bra att fånga upp det i någonting i alla fall så vi inte kommer rätt ut på golvet. Så där, men vad ska man säga, den här packningen. Om vi återanvänder den kanske. Ja, vi får se. Så, nu ser ni här. Nu har jag skruvat loss filtret i förväg. Hur man kan lossa ett sånt här filter då. Jag använder mig av en polygrip, stor. Det finns stora hylsor att sätta på här. Det finns slags remmar att dra runt. Ja, man kan köra en moraktiv rätt i och vrida runt. Man kan göra hur man vill, bara man får lösa det. Det här ska ju inte återanvändas, det är ju en helt ny burk som ska på. Men jag lossar inte helt, jag låter det rinna ut lite granna. Och nu verkar det vara slut så jag kan ta bort det. Och lite kvar, och lite i filtret också. Och det här lägger vi undan så länge. Vi väntar egentligen bara på att all olja har slutat rinna. Så jag kommer tillbaka när det har gjort det. Nu hade jag ju som sagt ingen ny bricka till pluggen här. Pluggen går ju att återanvända som jag sa. Men brickan jag känner är bäst. Och bäst gör det riktigt att få en ny istället. Så jag kommer i alla fall montera filtret. Men jag kommer inte fylla på oljan idag då. Jag kommer låta allting få rinna ut så mycket som möjligt. Sen så sätter jag nog tillbaka pluggen bara för att. Så länge. Tar och sätter dit filtret i alla fall. Och sätter tillbaka pluggen. Så ser vi vad vi kan göra sen. Här har vi då filtret. Nu står det till och med på filtret här hur man ska göra. Vi ser om vi får det. Lägg en ett tunt skikt av ren olja på packningen här då. Sen så skruva på filtret tills den här tar emot och sen vrid 3/4 varv till 1 varv. Sen fyll motorn med korrekt kvantitet olja. Sen kör på tomgång 2-3 minuter och kolla efter läckor. Om man nu behöver fylla på för att få till nivån. Men jag tar och doppar fingret i min oljedunk, min nya, och smörjer in packningen här. Nu tar den emot. Ska vi få den dit. Så där.
Då har vi monterat filtret på nytt i alla fall. Vi ska se vad vi kan göra istället. Får vi ha någonting att hitta på med den i alla fall. Jag skulle kunna gå över en sak här. Jo, det jag tänkte göra nu egentligen. Jag tänkte visa runt bilen hur smutsig den är. Och sen göra en göra en video på hur den blev efter att jag lämnade in den på tvätt. Den är ju väldigt smutsig nu. Den har ju stått länge. Men ser små fläckar som är här. Som borde försvinna. Ja, allmänt smutsig. Rutorna också. Torkarbladen ska jag ju byta. Kan väl öppna upp. Invändigt är ju inte så mycket. Det är ju tygsäten. Inte så mycket att tvätta där egentligen. Men det blir ju rent och fint när de har gjort det i alla fall. Så det är ju värt det innan man ska sälja den. Då rengör den såklart hela bilen. Sådana där små smutsiga säten och alltihop. Sen är det ju det här bak då. Som är värst. När den har stått ute så har det blivit sådana här mögelfläck på mattan. Se om man kan dammsuga bort det. Se hur väl de hanterar det, tänkte jag. Mycket smuts här i kanter. Får vi se om de tvättar bort det. Sen är det ju lite såna här saker som inte går att tvätta bort då. Men det här följer med i bilköpet för den som köper den. Ja, som jag sa, listerna med Tearshines Refined. Även de i botten här ska jag testa på. Fälgarna, inte så mycket att säga, smutsiga. Lite färgsläpp och sådär då. Ja, ni ser. En vanlig smutsig bil. Inte extremt smutsig, men skulle kunna tvätta själv, men jag orkar inte i den här kylan. Så jag lämnar in det. Nu har jag väl egentligen inte så mycket att göra mer med bilen förrän jag får en ny plugg. Listerna, när jag smörjer in dem, kommer jag självklart göra en separat video. Jag hoppas att ni tycker att det är roligt att följa. Nu ska den här ut till salu. Efter att jag har bytt oljan och tvätten och sådär. Och kolla felkoden. Men det känns gött att det börjar gå i rätt riktning i alla fall. Nästa bil blir ju Volvo då, som jag vill fixa. För att busköra lite grann. Nu kan jag ju köra på baksidan här. Jag har inga bromsar bak. Men kolvarna rör sig ju inte någonstans. Varken in eller ut. Så de kommer ju inte sätta fast sig. Även om jag bromsar så bromsar jag fram. Men jag har fått slangar. Och så har jag ett par ok liggna som jag tänkte byta. Och besiktaren känns lite väl så där. Men vi får se. Nu vill jag ju självklart lägga krut på Lexusen till sommaren också så att den är klar. Byta damasker och lite sånt. Men det är sånt som kommer framöver. Jag får ta mig mer tid här i garaget. Motivera mig att åka ner. Det går ju faktiskt bra när jag väl har jackan och underställ på mig. Jag ska försöka vara lite mer aktiv här på YouTube. Så hoppas jag att ni fortsätter vilja följa mig. Men det var allt för denna gången. Hej då! Thank you.